Jalmar Törnqvist föddes 1874 och växte upp på gården Svealund på Bergö i Finströmsocken socken på Åland men släkten kom härifrån Markaryd. Jalmar avlade en examen vid en internatskola i Schleswig-Holstein och var mångspråkig. Förutom svenska kunde han också tala tyska, ryska, engelska och något finska. Efter utbildning till fotograf, först i Tyskland och sedan i Chicago, USA i början av 1890-talet flyttade han till fädernesgården i Åmot utanför Markaryd. Gården kallades Breddal efter Hjalmars farfar sockenskomakaren och spelmannen Anders Bredal. Här i Markaryd träffade han sedan sin blivande fru Augusta Svensson, en bondflicka från Mastocka norr om Knäred. Här fick de åtta barn. Bland dessa hittar vi Vivi som föddes 1905. Hon emigrerade så småningom med sin man John till Amerika och bosatte sig på Manhattan. Hon försörjde sig som sjukgymnast och John var fackföreningsman och blev till slut sekreterare i staten New Yorks byggnadsarbetarförbund. En annan son Gunnar föddes 1912 och var i sin ungdom frisör på Gripsholm, en av de stora Amerikabåtarna. En dotter Gunborg föddes 1910 och blev sjuksköterska bosatt i Stockholm. Hon är den i särklass mest fotograferade av Jalmars barn. Minst ett 30-tal foton på Gunborg finns identifierade. Ragnar född 1918 blev volontär vid Hallands regemente. Han tog studenten vid Försvarets läroverk och slutade som kapten och personalofficer på sitt regemente i Halmstad. I början av 1900-talet byggde familjen Törnqvist ett hus på Nygatan 3 där Jalmar öppnade fotoateljé. Några år senare öppnade han även en filial i Örkelljunga. Jalmar Törnqvist cyklade även runt som fotograf i Sunnebo och norra Skåne under drygt 40 år från 1897 till 1940-talet, men fick sluta med detta då sjukdom stoppade det tunga konkandet av fototrustningen per cykel. Eftersom man ansåg sig vara av Börjans släkt kunde han inte förmå sig att ta ett arbete hos någon annan så för försörjningen skull fick han se sig om efter andra sysslor. Han var bokbindare och inramare, han utförde kolteckningar och spelade fiol på olika tillställningar. Paret hyrde även ut rum till pensionat Björkgudde när det var fullbelagda. Jalmar lämnade efter sig en imponerande bildsamling som lär ha som mest cirka 15 000 glasplåtar och några av hans kameror finns fortfarande i gott förvar.